Första gången i världshistorien. Nej. Jag kom i tid förra gången också. För han skryter om att han kommer i tid. När pappa ger tips. Vad säger du? Ett helt vloggavsnitt. En så hittar kärleken. Aldrig i livet. Pappa läser dikter. Lär dig poesins konst till kärleken. Nej. Kärleken kommer, kärleken Nej. Går. Ingen kan tyda dess lagar. Men dig vill jag följa vinter och vår och alla min levnadsdagar. Nej, du kan inte suckla på motorvägen. Ja, vi är på väg till Extremfabriken för vår så här söndags tradition. Vi kör lite Ninja Warriors. Lite spark. Det är jag och Ninja bruden där bak, Elin. Och så Enzo, min son. Och Enzo, får vi behöra, vad brukar du kalla mig och Elin? Minionerna. Ja, men det har sin fördel. Precis, han ska få stryk snart. Vänta nu, vad är din idé alltså? Att... Jag låtsas vara boxningssäck. Ja, och vad ska vi göra? Ni ska boxas på mig. Vi är på Extremfabriken och vad är det här? Det är Ninja Warrior Center typ. Så sjukt jävla kul. Ja. Det är liksom som hela havet stormar. Roligaste på liksom gympalektioner. Men det känns som det är julafton då, ja. När man går in här. Ja. Och det här kan jag säga så här, det här är en rätt viktig del i min idé om träning. För att du blir inte för gammal för att leka. Du blir gammal för att sluta leka. Så vi ska vara här någon timme och leka och ha superroligt. Ja. Vi ska dra ett varv, springa lite och bli varm. Jag är ju 50 så att jag behöver värma upp lederna rätt ordentligt. Och sen brukar vi köra ett varv i själva tävlingsvarvet där. Och sen så brukar vi hitta på sjuka roliga grejer. Det är ont att hålla stretchen, för man vill att liksom behålla explosiviteten och allting i muskulaturen. Så dynamisk stretching, jag brukar tycka det är viktigt med överdelen, att man liksom rullar. Var som man liksom står still in liksom tunna, och så rullar jag ut ryggraden. Baksidan lår, så kan man ta tag i en kompis, bara svinga benen. Man behöver inte göra så högt, utan så högt man kommer. Bara för att värma upp baksidan lår. Båda benen såklart. Sen för axlarna finns det två övningar vi kan göra. Sådana här då. Det var bak. Sen uppåt. Skill som han får träna på, som han är supernära att sätta. Det är laxtrappan när liksom man hoppar upp. Men vi ska bygga lite mer explosivitet. Hur man lär sig laxtrappan. För många tycker det ser jättehäftigt ut, men det ligger mycket träning bakom. Så ett bra tips här. Nu ska vi köra explosiva chins i ett vanligt chinsdräkt. Det är precis det en som behöver i laxtrappan. Ja, idag sitter den. Bra. Det är lite så dubbla känslor när man tränar med en, så man vill spöa lite och så blir man stolt i samma känsla. Det är lite läskigt för mig att göra den här, för jag ser inte riktigt vart jag ska. För jag är ju stelopererad, för jag bröt ju nacken för 6 år sedan. Så jag ser inte riktigt, så jag får chansa och hoppas på det bästa. Så vi får se. Explosiv i den här, och jag har redan tränat en gång idag, så jag har inte så mycket explosiv styrka kvar.
Men en gång i alla fall. Okej, det var utmaning på två fingrar. Här kommer de. I finskorna, man har varit lite ägd där. Hejdå! Hejdå! Alltså, shit, vilken träning. Mm-hmm. Enzo, höjdpunkten idag. Hallå! Jäklar bra. Ja, det blev ändå 2 timmar, hörni. Ja, det är tomt på energi, men det är så jävla roligt. Alltså jag förstår inte folk, alltså vi går ju förbi ett gym där bredvid och tittar in, där står folk på det här löpande. Alltså folk hatar träningen de håller på med för att imponera på människor de inte ens vill ha i sina liv. För varför? Träna det som är kul. Gör något som är roligt. Ja. Så nu är det slut för idag, lite pasta och sen i säng. Ja. Perfekt.